De kommer från Afghanistan, Irak och Somalia. Kvinnor med otroliga, ibland ohyggliga livsöden i bagaget. Några har aldrig gått till skolan, knappt hållit i en penna, än mindre läst en bok. Att svara på frågan vad man heter går bra, men sen... Sallå, min Irak, arabiska... Det är svårt med svenskan. Några av dem får inte gå på svenska för invandrare. Andra har gått, men det är en lång väg att lära ett nytt språk. Är det här bra att fortsätta med efter SFI? Den här är mycket bra. Skolan, skriva och läsa. Den här lära språken. Röda Korset i Härnösand har skapat en mötesplats för invandrarkvinnor som funnits i flera år nu. Till en början handlar det mest om att hjälpa kvinnorna till rätta i samhället. Förutom att umgås gjorde man studiebesök på apoteket och banken. Men numera lägger man mycket kraft på att bekämpa analfabetismen. Var det bra, tyckte du? Ja. De här kvinnorna kom ju då att vara analfabeter. De hade gått i burka hela sitt liv och många kom ensamma med sina barn. Och vi började ju väldigt lite alltså lära sig vad man heter. Personnumret. Alltså personnummer är ju inte viktigt. Många visste inte när de var födda. Och adressen. På de här träffarna bryts isolering och byggs självkänsla. Bra, du bodde i Sverige, måste lära språken. Du, till exempel du går till sjukhuset, du behöver inte tolk, klara själv.